Alltså vad ska vi säga då? God morgon. God morgon, jag var precis aldrig. Va? Nej. Oj, jag precis. God morgon, god morgon. Jävla as. Karma kommer nå er. Karma kommer nå er. Mitt i kaoset så ska vi käka frukost. Första frukosten vid på riktigt där bordet. Jag vet inte om ni har sett alla flyktbloggar som kommit upp, men det kommer videos på när jag liksom har fixat ordning allting. Min pappa var här igår och skruvade upp, jag vet inte om ni har sett det, men hela min garderob hade lossnat och ramlade ner i marken, så att den har satt upp, så att jag måste få in allt det här igen. Vad det gott. Så hörni, jag sitter och sminkar mig nu. Jag har börjat med ögonen, ska lägga basen sist. Så att jag ska fortsätta fixa ordning med så. Sen ska vi åka till United Screens för de har ett förevent. Spray har tyvärr inte det, det är jättekonstigt. Och hänga lite där och sen så ska vi... Så hörni, jag har sminkat färdigt mig och fått på mig mina kläder. Frågan är om jag ska sätta ner er någonstans så ni kan se vad fan jag får mig. This is my kläder! Den är fortfarande alldeles för stor det här runt omkring, men det får vara så. Jag sitter inte upp där riktigt som jag ville, men... It has to work, och sen så har jag låga skor som knappt kommer synas ändå. För att jag tänker inte springa runt i klackar som jag gjort två tidigare år. Tre, är det tre? Tre fan tre? Ja. För det var ett helvete. Just nu håller jag på att svettas ihjäl. Alltså, it's not even fun anymore. Medan de andra dricker vin så dricker jag en drink som Pinchos brukar servera. Cool. Den är blå! Så, när vi kommer till United, look who's here, hi! Och då finns det fina, kolla Thomas som också är nominerad för att precis ta en pris idag. Och så har vi Jocke, Jimmy och Mikael, fabulous! Och sen har vi alla andra här inne, ni ska få titta. Mysigt, det kommer komma fler folk. Och nu ska vi hänga lite här. Och sen bär det om kulturen. Jag är så taggad. Jag var inte taggad tidigare, men nu känner jag det. Jäklar, hur jävlar. När vi plockar mat. Och jag kan säga så här, jag är så jäkla rädd att jag ska spilla. Jag väntar bara på att någon ska göra det. Kolla vad fint de har gjort det. Massa mat, jättegott. Ja, Bove. Nu ska vi äta och hänga lite. Kanske inte jätteroligt att se, men... Vi är kul i alla fall. Så hörni, nu sitter vi. Vi precis hoppar in i taxin och vi ska åka till kulturen. Here's everyone. Hello! Hello! Hi. Är ni taggade? Nej. Jag tror det, fast ändå så här. Du är lite nervös. Ja, mycket. Nu är vi här och där nere är massa människor. Så nu ska vi gå på the red carpet. Hello! Thank you! Hej! I'm vlogging here! Vi älskar kameran överallt! Men hallå, hur känns det? Vad är det borta? Nej men gud! Jag har panik! Tänk om det är något du vill svara på. Ja, då tar vi Lisa. Då säger bara pass. Wait around. Någon som kan hjälpa dig, eller? Där, tar vi med oss där så fortsätter vi. Hello! Kolla, vi ska prata här också. Kolla, hon ser! Oh my god! Oh my god, I'm so happy! Gud, vad fin du är. Thank you! Du bara, hej, vill du inte ta på mig? Man får med dig. Jag visste inte att det var Oscars ikväll. Jag går hem. Gud. Hur är det då? Hur är det med dig? Hur bra? Lägenheten? Alltså. Lägenhet. Du har en lägenhet, tror du? Ja, nu ska vi prata med dig idag. Nu ska de ta en bild. Vi har precis kommit in på Guldtuben och det är så mycket folk överallt. It's amazing hur många av er här och nu ska vi se hur det ser ut. Jag tror att jag ska försöka leta upp lite av mina vänner. Thomas, ska du följa med? Ja. Vi är hit då. Var ska vi? Här borta är Jimmy då. Så, kolla maten. Det är en kyckling och jag vet inte. Det ser jättegott ut. Var det gott?
jag faktiskt också testat. Det var riktigt jäkla gott. Vi är här, Anja. Det är så mycket människor överallt. Och jag är så fylld av kärlek. Hörrni, kan vi bara take a moment? Kylie, du måste berätta. Vad har du gjort? Nej, men det var så här. Det var en chipskål som stod på bordet. Och jag bara, okej, jag måste ha något galan. Tog den, öppnade min väska. Och hällde i chips i väskan. Ja, men vänta, det här kommer det bästa. Här är salt och pinnarna. Nej! Där har vi chipsen. Oh my god. Och sen kom bartendern och gav mig den här. Nej, men alltså jag älskar. Han tror det här är det bästa. Alla som tittar på Kylie vet att hon älskar chips. Det är allt annat på jorden. Snygging! Ja, det jag ska göra nu är att jag ska vara med i en livestream. Röda mattan livestreamen som Splay håller i. Där nere. Så jag väntar bara på att jag ska köra. Helt enkelt. Sen så ska vi in och mingla vidare egentligen. Vi ska till rad 3 i mitten, så det blir krångligt. Första raden. Oh my god! Oh my god! Alltså det här händer inte, jag sitter längst fram! Oh my god, vad glad jag blev! Åh, oh, precis i mitten! Jag sitter där. 311, 310. Åh, vad nära! Det här är så sjukt! Oh my god, jag är så glad. Vi sitter verkligen riktigt bra till. Tycker ni inte? Tjena Cirkus Stockholm. Tack så mycket så här. Nu är det dags för Guldtuben 2017. Oh my god! Video. Thomas är bland annat nominerad. Oh my god. Jag tror på honom. Thomas. Grattis! Du är så jävla bäst. Vad tror du att alla andra YouTubers gör för? Men jag slutar där alldeles med kolla. Nu ska jag bli pop som vi kolla. Tillbaka till hemmet, tillbaka till hemmet. Tillbaka till Roboa, jag känner att jag bränner. Ställer mig och frågar när videon har sett som passerat alla. När jag sitter och pratar med vänner men. Nu dricker vi fred, öppna champagne. Kom åt oss fyra här! Glad och tacksam. Men jag vill
bara säga att det här är inte mitt pris, utan jag delar det här priset med alla youtubers som står mot mobbning, som bryter normer, som ser till att vår framtid ska vara en framtid där normer inte finns alls. Jag kommer aldrig sluta kämpa för alla slutar. Men är det så här att jag har absolut ingen Nu kör vi på årets bloggare, and this one is nominated. Isabel Adria delar ut priset, oh my god. Det är någon som har känt samverkan om de berättar sen vad det är. Kom igen, Thomas! Det var bara jättekonstigt ställe. Alltså det var ett fint ställe, men kösystemet till baren var typ precis sämst. Så vi gick till United och de har en liten efterfest här. Hello! Så att vi hänger lite här, men vi ska inte hänga så jättelänge. Sen ska vi hem och mysa, så vi ses hemma. Så hörni, vi är hemma nu och jag har gått från gala till att var fett bekväm hemma. Nu håller vi på att göra mat. Oj! Jimmy lyxas till det. Han går egentligen på SOF. Men nu äntligen ska han få lyckas till det. Jag vill äta macka. Ja. Det var en skitmys idag. Jag tycker liksom att jag är glad över att det inte varit så här värsta dramat som folk har skrivit om att det skulle bli på Guldtuben. För att det hade dragit ner för alla andra. Men jättestort grattis till alla som vann och till alla nominerade. Och jättegrattis till Daniel. Alltså wow. Verkligen gråtfest. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon och gillar för fler, så ses vi nästa!